Hej och välkomna till gudstjänst. Kul att se er allihopa. Härligt att få fira gudstjänst tillsammans. Amen. Jag tänkte bara börja med att läsa ett bibelord. Ett klassiskt. Johannes 3:16. Ty så älskade Gud världen att han utgav sin enfödde son för att den som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. Mm. För inte sände Gud sin son till världen för att döma den, utan för att världen skulle bli frälst genom honom. Mm. För den som tror på honom blir inte dömd, men den som inte tror är redan dömd, eftersom han inte tror på Guds enfödde son. Mm. Visst är det fantastiskt att det räcker att tro så har vi rättfärdigheten genom Gud, Guds rättfärdighet. Att det inte handlar om prestation eller vad vi gör, utan det handlar om att vi har en tro på Jesus Kristus. Mm. Det var landat i, och det känns fantastiskt att man får vila i det. Att det är så lätt att man landar i prestationer hela tiden. Mm. Men att man får vila i att Jesus har redan räddat oss. Mm. Och utifrån den frälsningen så får vi agera och leva efter honom. Mm. Nu ska vi prisa Gud tillsammans och sjunga låtsånger och upphöja honom. Jesus. Om ni orkar så får ni gärna stå upp. Mm. Halleluja, tack Jesus. Förlåtelse och
Bara du Gud, bara din nåd, bara din sanning sätter oss fria. I dig har vi hopp, i dig har vi liv, i dig har vi frälsning. Vi är förlåtna, bara du Gud, bara din nåd, bara din sanning sätter oss fria. I dig har vi hopp, i dig har vi liv, i dig har vi frälsning. Vi är förlåtna nu i dig. Jag älskar dig, för din nåd ska aldrig svika. Alla dagar är jag buren i din hand. Stunden när jag vaknar tills jag lägger mig igen, vill jag sjunga om din godhet, min Gud. Du har alltid varit trofast, du har alltid varit god, så god. Så länge jag har kraft att andas ska jag sjunga om din godhet, min Gud. Din milda röst, den har lett mig genom elden. När natten föll var du ändå alltid nära. Du är min gode fader, du är min bästa vän, och jag har levt i din godhet, min Gud. Ja, du har alltid varit trofast, du har alltid varit god, så god. Så länge jag har kraft att andas ska jag sjunga om din godhet, min Gud. Du har alltid varit trofast, du har alltid varit god, så god. Så länge jag har kraft att andas ska jag sjunga om din godhet, min Gud. Din godhet ska följa mig, ska följa efter mig. Din godhet ska följa mig, ska följa efter mig. Och med allt jag är och med allt jag har, mitt liv ska ära dig. Din godhet ska följa mig, ska följa efter mig. Din godhet, din godhet ska följa mig, ska följa efter mig. Din godhet ska följa mig, ska följa efter mig. Och med allt jag är och med allt jag har, mitt liv ska ära dig. Din godhet ska följa mig, ska följa efter mig. För du har alltid varit trofast, du har alltid varit god, så god. Så länge jag har kraft att andas ska jag sjunga om din godhet, min Gud. Ja, Jesus, tackar dig Herre för att du alltid har varit trofast, att vi alltid kan lägga våra liv i dina händer och lita på att du tar hand om oss, Jesus.
tackar dig för att vi får vila i din frid och din glädje, Herre, och din kärlek, Jesus. Tackar, Herre, för den nåden att få spendera tid med dig, Herre, och få leva ett liv med dig. Tackar, Herre, för att vi får vara små ljus som får spegla på din godhet, Herre. Jesus. Tackar, Jesus, för att du dog för oss. För att vi skulle få möjlighet att få vara, ha en relation med dig, Herre. Må se detta mysterium, skapelsens Herre, häng på ett kors. Kungars kung offrar sitt dyra blod, tyngd utav ångest, tog vår skam, tog all vår synd på sig. Han har befriat oss. Sjung till Jesus, ära hans namn. Sjung om hans trofasthet, han gav sitt liv och dog för oss. Kom du svage, här får du vila ut. Kom du som sörjer, han ger dig tröst. Kristus dog, uppstod till himmelen, ger av sin nåd, ger av sitt liv. Sjung till Jesus. Sjung till Jesus, han tog vår skam, tog all vår synd på sig. Han har befriat oss. Sjung till Jesus, ära hans namn. Sjung om hans trofasthet, han gav sitt liv och dog för oss. Jesus, han tog vår skam, tog all vår synd på sig. Han har befriat oss. Sjung till Jesus, ära hans namn. Sjung om hans trofasthet, han gav sitt liv och dog för oss. Amen. Herre, vi är så tacksamma att du gjorde detta för oss, Herre. Du dog för oss, Herre. Och därför så vill vi sjunga till dig och prisa dig och ära dig. Du är högt upphöjd, Herre, överallt som kan nämnas i den här tiden, och inte bara denna utan den kommande också. Vi tackar dig för att ditt namn är över alla andra namn. Halleluja. Tack för var och en som har kommit ikväll, eller idag, Herre. Tack, Herre, för att du ger dem något från himlen, Herre, och att vi får ge någonting till dig, till himlen också. Vi tackar dig för det i Jesu namn. Och allt folket sa, amen. Innan du sätter dig ner, sitt kvar om du sitter. Så innan du sätter dig, så vänd om till någon och ge dem en riktig Jesus kram. Amen. Underbart. Härligt att se er allesammans. Fint. Underbart. Tack Jonas och teamet. Underbart att prisa Gud tillsammans. Amen. Har vi det bra tillsammans? Ja, visst har vi det. Ska det bli bättre? Ja.
Ja, säg det blir bättre och bättre dag för dag. Ja, så är det. Halleluja. Jag ska inte störa för länge här, men jag måste göra någonting här idag. Vi har ju två stycken jubilanter med oss i mötet idag. Och de är oss nära vårt hjärta. Vi älskar dem väldigt, väldigt mycket. En fyllde år i onsdags och en fyller år idag faktiskt. Jag tänkte att vi skulle bara ge oss själva en möjlighet att få gratulera dem. Och välsigna dem. Och vi är så glada för er. Ni gissar nog säkert vilka dessa två nobla herrar är för några. De är med oss idag. Så jag tänkte att pastor Börje och pastor Ove skulle komma upp här och ställa er här. Så får vi bara titta på er. Varsågoda. Visst är vi glada för dessa. Ja, det här är ja, de är all heder värd. Och det är så härligt för att båda två har så härliga livsberättelser. Vi har ju hört sprida skurar av det. Och jag ska ge dem en utmaning. Man måste sätta i skrift det som man har varit med om. Så att eftervärlden kan få ta del av detta. Så nu hör ni vad er pastor säger här nu. Det är inte så lätt att vara pastor för de här två. För att men det är jag. Så nu säger i kraft av mitt ämbete så säger jag. Se till att ni skriver ner det som har hänt. Och det är ju en biblisk uppmaning. Du vet, de var så noga att de skrev ner saker och ting. För det är liksom, man kommer ihåg det själv. Och barnen kommer kanske ihåg det. Det är ju Peter och Joakim. Och barnen kommer ihåg det. Och dina barn kommer ihåg det. Och de som lever i samtiden. Men sen så går en generation. Va? Och helt plötsligt så faller det i glömska. Och därför så behöver det finnas på pränt. Tar ni emot denna förmaning? Ja, jag har fått den nummer två. Ja. Ja, men jag har fått en uppmaning ett två gånger. Ja, men jag håller på att skriva nu, tror jag. Annars är du också min biskop. Hallå. Biskopen måste ju ligga på plus. Vi är väldigt glada. Vi är väldigt glada för att ha er båda två. Ni representerar ju någonting i vår församling som vi är väldigt tacksamma för. Gedigenhet, trofasthet, iver. Och skönhet. Vi tycker att ni är all heder värda. Är jag förlåten också? Ni är all heder värda. Och de här två, de är ju så härliga för att det finns inga som bråkar så mycket som de där två. Men det finns ingen som älskar varandra så mycket som de två heller. De har en härlig broders kärlek till varandra. Och de har stått trofasta här. Börje som har grundat församlingen här. Har varit med hela vägen. Ove som snart är uppe. Ja, vi säger det är inte långt till 20 år nu som det har varit här. Nej. För du har ju varit runt i hela Sverige och arbetat som pastor. Så grand finale kan man få säga i alla fall blir ju här. Jag tror inte att få några idéer och starta upp någon annanstans. Utan du man vet ju aldrig med de här gubbarna, men ändå, halleluja. Vi är glada för er båda två och vi älskar er. Jag säger inte hur mycket ni har fyllt, det får ni sköta själva. Men ni har en fin ålder. Det är ett gott vin det här. Det är lagrat en tid. Det räcker så. Så jag tänkte att vi i styrelsen här som representerar styrelsen idag. Ingvar är ju i Smålandstenar. Men vi vill bara hedra er och sen vill vi be för dem. Visst vill vi göra det. Ska du sitta och be då? Nej, du ska stå upp och vi ska räcka ut våra händer mot våra kära älskade bröder. Och kom ihåg att ta väl hand om. Det står ta väl hand om någon som arbetar ibland er. Och det är något fint att göra det inför Gud. Att uppskatta, hedra, sätta pris på. Säger de i Norge, jag gillar det. Jag sätter som pris på dig. Alltså då tittar vi på prislappar och sånt. Men det är att jag uppskattar, jag värdesätter er. Och det gör vi båda två utav er. På något sätt är ni nästan oskiljbara. Va? Det går liksom inte ni kommer i klump så att säga. Och vi är väldigt tacksamma för er. Och vi prisar Gud för er.
Ska vi sträcka ut våra händer och välsigna bröderna? Herre, vi tackar dig för din underbara kärlek till vår församling, Herre. Att vi får ha dessa gudsmän ibland oss, Herre. Herre, hjälp oss att sätta pris på dem, Herre. Hjälp oss att alltid uppskatta dem. Allt vad de har gjort i sina liv och allt vad de gör, Herre. Men inte bara det, utan allt som ligger framför också, Gud. Tackar dig, Herre, för att detta är ingen slutstation. Utan detta är bara en punkt, en ansats till en ny tid, Herre. Vi tackar dig för det. Och vi är så spända, Herre, på vad vägen bär framåt, Herre. Vad ligger framför, Herre? Vi är så spända på att se det och vara delaktiga i det, Gud. Så idag välsignar vi dem, Herre. Och vi bara tackar dig för din hand och din välsignelse över dem. Jesus, välsigna. Börja, Herre. Åh, Jesus, tack, Herre, för styrka i hans kropp. Åh, Herre, att han ska ha kraften att fullborda det du har kallat honom till, Herre. Åh, Jesus, och tack för Jesus. Tack, Herre, för att du bara låter hans kropp också vara vital och stark, Herre. Åh, Jesus. Åh, Herre. Jag prisar dig för det som ligger framför honom, Herre. Åh, Jesus. Vi tackar och lovar dig för det. Stor nåd och stor välsignelse. Och allt folket sa, amen. Ja, må de leva. Ja, må de leva. Ja, må de leva ut i evighet. Ja, visst ska de leva. Ja, visst ska de leva. Ja, visst ska de leva ut i evighet. Ett fyrfaldigt leve för Börje och Ove. De lever! Ra, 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 ra! Folkets jubel! Halleluja. Amen. Nu har ni redan fått blommor och såna grejer, men vi vill ge något lite extra som kan mätta de hungriga. Ja, lite gött, gött, gött. Underbart. Tack så jättemycket, bröder. Kom ihåg att allt som jag sa nu, det stämmer och vi tar det till oss. Och vi prisar Gud för de som Gud har ställt mitt ibland oss. Vi ska vara kända för det. Visst är det så? Amen. Underbart. Katarina, du har lite pålysningar. Amen. Det är härligt att vi har allt ifrån 2 år upp till lite högre siffror representerade i församlingen. Och jag tycker att det är en styrka. Det är fantastiskt för att vi behöver alla varandra. Så tänk inte att din ålder är något fel på. Oavsett vilken ålder du än är i så är den betydelsefull. Och du betyder så mycket där du är. Och det jag ska göra nu det är bara pålysa vad som ligger framför. Framförallt denna veckan. Och vi börjar att det är möte i Småland Stenar. Eller bönesamling imorgon. Klockan 19 i Småland Stenar. Med Ingvar och Anita. Och här i Älmhult så kommer vi tisdag och onsdag ha hemgruppsamlingar. Och på onsdag är det också väckelsemöte i Eringsboda. Så då kommer Stefan att vara där tillsammans med Kalle och Ann och ha väckelsemöte. Så är du i närheten där så är du varmt välkommen till det. På torsdag så har vi ju vår församlingsbön här i kyrkan. Det är fantastiskt härligt att vi tillsammans får komma och be för församlingen, för Älmhult, för Sverige. Att se att Gud får göra det han vill. Att hans vilja ska få verka i och genom oss där vi befinner oss. Men att Gud ska göra en förändring i det här landet. Och jag tänker här framförallt nu så har vi saker som blir allvarliga redan denna veckan. Och det är redan på onsdag som det ska röstas i riksdagen om könstillhörigheten. Och vi ber verkligen Gud om nåd för landet och att rätt beslut ska fattas. För vi tror att Gud har någonting annat än det som är föreslaget för var och en. Och det finns hjälp. För Gud älskar alla människor. Han älskar alla människor. Han vill alla människor väl. Och därför så behöver vi be om Guds vishet i det här. Att det verkligen ska få bli rätt beslut. Sen så har ni väl alla hört om hur det har i natt drabbat Israel, att Iran har bombarderat som en hämndattack. Så vi behöver be för hela den situationen där nere, att Gud bevarar och beskyddar och att han ger vishet till dem som ska fatta beslut. Så att det inte går överstyr på fel sätt. Men vi vet att Gud håller sin hand över sitt land och sitt folk. Och det står i Guds ord att vi ska välsigna Israel
och be om frid över och fred över Jerusalem. Så vi bara proklamerar det. Amen. Nästa söndag så har vi gudstjänst här igen. Och då är det Stefan som predikar och vi har söndagsskola. Nej. Och sedan på söndag kväll, nästa söndag klockan 18, då är det på möte på engelska där John och Janet kommer och ta hand om det och undervisa och så vidare. Idag kommer vi naturligtvis få lyssna på dig Stefan och det ser vi verkligen fram emot. Jag tror verkligen att du har ett ord och vi alla får ju bestämma oss för att sitta med ett öppet hjärta för att ta emot det Gud vill ge. Och det är därför det är så skönt att vi får lovsjunga Gud innan vi kan ta emot hans ord. Därför att lägga bort allt det som stör och som omständigheter och grejer. Att vi får ha fokus på Jesus. Och här i veckan så blev jag påmind om en sak. Och det var just det här, var någon som sa ett citat. Det är ju inte så att nu lovsjunger vi här i den här lilla samlingen. Det är vi och vi lovsjunger. Ja, på ett sätt är det ju sant. Men sanningen är den att när vi lovsjunger Gud, då är vi bara ytterligare några som lovsjunger Gud. För att det pågår lovsång kring tronen hela tiden. Och vi får stämma in i det. Att lovsjunga Herren. Och att ha fokuset på vad det är vi gör. Det gör att de här vardagsbekymren och sådana saker får rinna av lite. För blicken behöver vara fäst på Jesus. Så är det. Och idag så när... Vi ska få ta upp en kollekt också idag. Och det jag tänkte att vi ska tänka på, det är just det här att inte oroa oss. För vi har så mycket som händer runt omkring oss. Och det är så lätt att man hamnar i oro, ångest. Och hur ska allting bli? Hur ska allting räcka till? Hur ska pengarna räcka till? Och allt sånt där. Och det är mänskligt. Jag säger ingenting om det. Vi kan verkligen göra det. Men det står i Guds ord att vi inte ska göra oss bekymmer för någonting. I Filipperbrevet 4:6 står det. Gör er inga bekymmer för någonting. Utan åkalla Gud. Tacka Gud. Och gör dina önskningar kunniga. För då ska Guds frid som övergår allt förstånd bevara era hjärtan och era tankar i Kristus Jesus. Och Guds frid, den vill vi ha. Den vill vi verkligen ha i dessa tider. Och jag tänkte på det som står faktiskt i Matteus kapitel 6. För det är så lätt att vi... alltså pengar, vi pratar ofta om pengar. Och pengar hit och pengar dit. Och pengar behövs. Och pengar är ett nödvändigt ont, håller jag på att säga. Men pengar i sig är ju varken onda eller goda. Utan det är vad man gör det till. För de behövs. Och pengar är roten till allt ont, säger vi gärna. Men det är kärlek, inte pengar, som är roten till allt ont. Och ifrån Matteus 6 så står det så här. Och då läser jag ifrån vers 24. Att ingen kan tjäna två herrar. Antingen kommer han att hata den ene och älska den andra. Eller hålla sig till och vara nära den ene. Och förakta och inte prioritera den andra. Ni kan inte tjäna både Gud och mammon. Och mammon i det här fallet är förrädiska rikedomar, pengar och förmögenhet. Vi måste välja. Vem litar vi mest på? Vem tror vi mest på? Vem tjänar vi mest? Och där måste vi konkret välja. Pengar ska inte vara det som styr oss. Det är Gud som har kontrollen. Och så står det i vers 25 efter det här. På grund av detta säger jag er. Oroa er inte för ert liv. Vad ni ska äta eller vad ni ska dricka. Inte heller för er kropp vad ni ska klä er med. Är inte livet mer än maten och kroppen mer än kläderna? Se på himlens fåglar. De sår inte, skördar inte och samlar inte i lador. Ändå föder er himmelske fader dem ständigt. Är inte ni mycket mer värda än dem? De är ju inte stillasittande. De gör rätt så mycket, fåglarna också. Men Gud förser dem med det de behöver. Och den förtröstan på Gud behöver vi också ha.
Vem av er kan genom att oroa sig lägga en enda aln till sin livslängd? Alltså, kan vi lägga till någonting att vi kommer att leva längre för att vi oroar oss? Nej. Oroa sig gör att man blir bara tröttare, mer bekymrad, och det blir jättejobbigt. Och det har Gud sagt att vi får lägga hos honom. Och sen så är han ju indirekt beroende av våra pengar på det viset att det ska inte vi ska inte sitta fast i våra pengar. Pengarna har vi fått. Det står att vi ska föra full tionde till Guds förrådshus. Men vi kan också ge i överflöd till varje gott verk. För Gud har sagt att han vill ge oss allt det vi behöver. Inte allt det vi vill ha, men allt det vi behöver. Och den förtröstan på Gud behöver vi lära oss. Och den kanske inte kommer över en natt. Men för mig har det varit, jag har sått och haft förtröstan på Gud. Jag har sått och haft förtröstan på Gud och sett hur han gång efter gång har visat sin trofasthet och sin godhet. Och därför så känner jag att idag så ska vi få ta upp ett kärleksoffer till Herren och tacksamhet. Tala om för honom, jag väljer dig Gud. Vi behöver ju ha pengar för att kunna betala, för att vi kan vara här. Vi behöver betala pastorn, vi behöver betala kostnader och sådana saker. Och vi behöver betala sådana här enkla saker vi går ihop tillsammans för att vi kan ha gemenskapsträffar. Att vi kan ta med människor in, att fika finns. Alla kanske inte kan betala, men församlingen tillsammans. Så får vi se till att det finns och gör det möjligt att vi kan få dela på det här tillsammans. Så därför är det också en sån att du sår in i gott verk när du sår in i församlingen. Och det kommer ju att utvecklas. Ju mer sådd vi har, desto mer skörd kommer vi att få när vi sår. Och det vill jag bara skicka med er nu när vi ska ta upp en kollekt. Och det allra sista jag vill säga är att om det är så att du känner att du vill vara med om något speciellt, så tror jag att det kan vara läge att komma hit ikväll. Vi har haft Tanja på besök här hos John och Janet. Och de har bett. Och hela uppdraget är att få be för Sverige. De har hjärta för Sverige och för Älmhult och så vidare. Så jag vet att de har speciellt att dela ikväll. Tanja och Janet. Tanja är hon som har varit med i Allt för Sverige för ett tag sedan. Men också som har fått ett otroligt hjärta för Sverige i och med sina svenska ättlingar. Vars tidigare, om det var hennes farfar eller farfars far eller någonting sånt. Som lämnade Sverige och lämnade en förbannelse över landet. Och när hon var här, hon bara kände att hon måste hit och göra upp det här. Och be för vårt land och har fått ett jättehjärta för vårt land. Och hon har varit med på Kanal 10 för ett tag sedan. 2-3 år sedan, ja. Mm. Så hon är här och har bara be. Så vill ni stå tillsammans i bön för vårt land och sådana saker, så kom ikväll och var del av det. Men Herre, vi bara tackar att vi får bara lägga det här offret inför dig, Herre, den här kollekten, Herre. Men att det får bli en sådd ifrån våra hjärtan, Herre. Att vi får välja dig, Fader Gud, som vår försörjare, som den som har omsorg om oss. Den som är den vi tillber, den vi älskar och den vi upphöjer. Jag tackar dig, Herre, att vi får välja att ha fokus på dig, Herre. Även om omständigheterna ser besvärliga ut, ser jobbiga ut och man känner hur i all sin dag ska det här gå ihop. Tack att vi ändå får lägga vår förtröstan hos dig, Herre. Tack att vi får så in i god jord, att vi får så in i ditt rike. Får så in i församlingen för att se hur vi kan få arbeta ännu mer med att få ut budskapet om dig på olika sätt, Herre. Jag tackar dig att vi ska få kunna plocka in människor som behöver dig, Herre. Du ser de här biblarna, boken om hopp som har blivit utdelade här i Älmhult, Herre. Vi ber att det ska få ha verkan, Herre. Att ditt ord får börja verka på människors hjärtan, Herre. Du som söker och du drar i deras hjärtan, Herre. Tack att vi ska få se människor komma till tro på dig, Herre. Tack för omvändelse, Herre. Tack för frälsning. Tack för din kärlek, Herre, gentemot alla de som bor här i Älmhults kommun, Herre. Tack att vi får lägga det i dina händer, Herre. Tack att vi också får be för
regering och riksdag, Herre. Tack att vi får lägga det i dina händer, det som ska ske den här veckan, Herre. Herre, vi ber att människor ska våga stå upp för det som de känner i sina hjärtan, för vad som är rätt och riktigt, Herre. Tack att vi får be om vishet över de beslutsfattarna som finns där, Herre. Gud, jag ber att du bara leder deras hjärtan på rätt väg, Herre. Vi tackar dig för det. Gud, vi ber också om beskydd över Israel, Herre. Vi tackar dig att du håller din hand över dem. Vi ber om vishet över de som är i beslutande ställning just nu, Herre. Att rätt beslut fattas, att rätt agerande görs, Herre. Men Gud, bevara och beskydda ditt folk och ditt land, Herre. Vi ber om det. Tack att vi får be om fred över Jerusalem och välsigna Israel som det står i ditt ord, Herre. Tack att vi får proklamera det, Fader, i Jesu namn. Vi ber för alla de som är utsatta, Herre. Alla de som har blivit plågade av det som har hänt i kriget, Herre. Tack att du går till dem, Herre, att du möter deras nöd och deras längtan och deras behov, Herre. Tack att vi får be för det, Herre, i Jesu namn. Amen, amen. Amen. Amen, tack Jesus. Kiborolos. Ni får gärna ge via Swish eller via bankgiro eller via kontant. Det går att göra här. Och skulle du vilja ge ett löftesoffer så är det också möjligt att lägga i kollekten. Så ska vi sjunga tillsammans och ska vi få lyssna till Stefan sen. Varsågod. Gud, hör min bön igen. Lär mig ödmjukhet så jag kan likna dig ännu mer konkret. Guds ande, låt ditt ljus få leda mig till ödmjukhetens väg ännu närmare dig. Gud, du som älskar hjärtats brutenhet, du är det svagas värld, du tvättar trötta fötter, du läker våra sår. I allt vill jag likna dig, Jesus. Låt ditt hjärta forma mitt, du som är ödmjukhetens konung. Allt jag har är det. Gud, hör min bön igen. Lär mig ödmjukhet så jag kan likna dig ännu mer konkret. Guds ande, låt ditt ljus få leda mig till ödmjukhetens väg ännu närmare dig. Gud, du som älskar hjärtats brutenhet, du är det svagas värld,
Du tvättar trötta fötter. Du läker våra sår. I allt vill jag likna dig, Jesus. Låt ditt hjärta forma mitt. Du som är ödmjukhet. Konung, allt jag har är det. Fäst dina ögon på Jesus. Se in i verkligheten. Alla ting runt omkring smälter bort som snö i ljuset av hans ära och makt. Fäst dina ögon på Jesus. Se in i verkligheten själv. Se upp till hans kors och du ser hans triumf i den död som blev livet för oss. Fäst dina ögon på Jesus. Se in i verkligheten själv. Alla ting runt omkring smälter bort som snö i ljuset av hans ära. Vi sjunger den en gång till. Fäst dina ögon. Så fäst dina ögon på Jesus. Se in i verkligheten själv. Se upp till hans kors. Se upp till hans kors. Och du ser hans triumf i den död som blev livet för mig. Åh Jesus, vi fäster våra ögon på dig, Herre. Åh Jesus, vi tackar dig, Herre. Du var villig, Herre. Åh, att gå korsets väg för oss, Jesus. Vi tackar dig, Herre, för det. Tack för att du rör vid oss idag, Herre. Tack, Herre, för att det här skulle kunna få bli en annorlunda söndag, Herre. Det här skulle kunna få bli en söndag som även är med och startar någonting nytt i våra liv, Jesus. Vi tackar dig för det, Herre. Åh, Jesus, kom, Jesus, kom med din ande, Herre, med din beröring, Herre. Kom och rör vid oss, Herre. Vi behöver det, Herre, mycket mer än vi förstår, Herre. Vi behöver din beröring, Herre. Kom, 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 Herre, med din underbara närvaro i Jesu namn. Amen, halleluja. Underbart, underbart. Tack gode Gud. Varsågoda, sitt ner. Halleluja. Helt underbart. Du visste ju inte vad jag skulle predika om idag. Nej. Vi har inte ringt och pratat. Nej. När han tog upp den här sången innan fäst dina ögon där, så träffade jag precis in i det som egentligen är mitt budskap här idag. Jag gjorde lite reklam på Supertext igår, men och jag hittar inte kanske riktigt exakt rubriken här, men jag tror att det här som jag ska tala till oss om idag, det är i alla fall, om inte kanske enda, men det är en mycket viktig väg till väckelse. Vi längtar efter väckelse, vi vill se det, vi vill att det som vi lägger i ordet väckelse
det är ju ett förvandlat land. Det är ju att Gud kommer ibland oss på ett väldigt påtagligt sätt, va? Och väcker upp oss till iver, väcker upp oss till kärleken till Jesus och allt detta. Väckelse kan man tala om på många olika sätt, men vi lever ju med Jesus. Vad är det som gör Jesus att det kan bryta loss? Det borde uppta våra tankar, för att det är någonting som vi både behöver men som vi också längtar efter. Och jag tror, nu ska jag inte, jag har hört det här hela mitt liv och jag har själv pratat på det här sättet. Det är på gång. Har du hört det också hela ditt liv? Det är på gång. Och jag känner en broder uppe i Norge, han säger alltid, han säger, Stefan, det är lika för. Det är precis innan nu. Det är precis, han, och jag har känt honom i 35 år. Va? Ja. Men jag tror verkligen att det är på gång. Jag tror, alltså, problemet är ju inte Gud. Kan jag få ett amen här? Va? Det är ju inte Gud som är ovillig på något vis. Utan det är ju... Ja. Så det, när vi då träffar rätt och låter Herren göra det han vill göra i våra liv och möta oss på ett sådant sätt som är honom välbehagligt, ja, men då så sker det saker och ting. Jag vill att vi börjar här idag genom att gå till Johannes evangelium kapitel 1 och vers 38. Ska vi titta här. Det här är ju väldigt både speciellt och härligt på många sätt. Det är ett skifte som äger rum här. Johannes döparen är i full swing och han gör ju sitt uppdrag, han gör det han har kallat att göra, han skulle gå före. Och så nu så möter han ju Jesus och då förstår han någonstans att nu tar han vid det här. Och Johannes på samma sätt som Jesus hade ju lärjungar och lärjungarna hörde ju Jesus och såg ju Jesus. Och då så började de följa Jesus. Och då gick de efter honom där och så säger de så här. Eller det står i vers 38. Jesus vänder sig om. Och när han såg att de följde honom så frågade han dem vad de ville. Då svarar de, rabbi, det betyder lärare. Var bor du? En mycket bra fråga. Var bor du? Och då så säger Jesus till dem, kom och se. Och så följer de med honom sen. Och så förstår jag nog att då är det ett skifte i deras liv. Därför att de hade ju följt Johannes. Och när man är en lärjunge då är man intresserad av vissa typer av frågor. Till exempel var min mästare bor någonstans. Och jag vill ta det här som en utgångspunkt för min predikan idag. Gud, vart bor du någonstans? Och jag vet att du sitter på en del svar här och de är helt korrekta förmodligen. Och vi ska titta på det också, men vi ska landa på en plats som man... har du sett det här där man inte trodde någon kunde bo? Har du sett de här? Det finns en sån... Och folk bor liksom ute i obygden och ingen människa trodde de kunde bo. Och jag ska komma till en plats där vi inte kan tro att Gud skulle vilja bo. Du kommer att förstå det här allt eftersom. Men då ska vi titta på, vart bor Gud? För om du ska finna Gud är det rätt bra att veta var han bor någonstans. Och det står i Jesaja 57 och vers 15 så står det så här. Ty så säger den höge och upphöjde, han som tronar till evig tid och heter den helige. Jag bor i det höga och heliga. Det kan vi skriva under på. Till och med en som inte följer Herren har en insikt där. Och vet det att om det skulle finnas en Gud så bor han ju där uppe i himlen någonstans. I det höga och heliga. Lite onorbar, lite långt borta och lite så säkert. Men en Gud som kallar sig för Gud. Han bor säkert i något fint palats någonstans. Och allt det där är korrekt. Han bor i det höga och heliga. Det gör han. Han finns där. Och han har sitt palats, han har sin tron, han har sitt majestät. Allt det där stämmer. Han bor där. Men så tillägger den här versen där. Men också. Men också hos den som är förkrossad och har en ödmjuk ande. För att ge liv åt de ödmjukas ande. Ja, för att ge liv åt de förkrossades hjärtan. Och det här, jag finner det själv problematiskt. Därför att jag har svårt att kunna tänka mig att Gud skulle vilja komma med sin närvaro i någonting som är sönderbrutet. I någonting som är förkrossat.
Men tydligtvis så tycker han om. Han flyttar in där, står. För att, om vi ska följa texten här. Men också hos den, inte bara, men också hos den som är förkrossad. Och när Jesus kommer till världen, och sen när han har blivit döpt och fylld med den helige ande och övervunnit djävulen, så börjar han ta upp sin tjänst. Och när han tar upp sin tjänst, så börjar det med att han besöker synagogan i Nazaret, och där predikar han, och så får han se ett skriftställe, det står skrivet, och så citerar han det skriftstället, och så säger han: idag har detta ord blivit fullbordat inför era ögon, eller öron, både och säkert. Och då så står det så här, och jag fattar inte att man i den svenska översättningen har tagit bort det som är själva essensen egentligen här. Så jag har fått citera ur engelska översättningen och andra översättningar, där det står så här: Herrens ande är över mig, för han har smort mig till att förkunna evangeliet för de fattiga, så långt så väl. Men sen kommer det: han har sänt mig för att hela dem som har ett förkrossat hjärta. Det var det jag tänkte på när den här sången kom upp här. Han älskar ett brustet hjärta, eller ett förkrossat hjärta. Han har kommit, säger Jesus. Jag har kommit för att hela dem som har ett förkrossat hjärta. På engelska så är det ju: he has sent me to heal the broken hearted. Broken hearted är en tribo på grekiska, och det betyder bruten i bitar, förkrossad. Ett förkrossat hjärta. Därför att ett förkrossat hjärta är inte detsamma som ett förkrossat liv. Det är inte det att han har kommit för att hela ett förkrossat liv, utan det är någonting med hjärtat som är förkrossat. Det är någonting som har gått i bitar i hjärtat som Gud blir attraherad av. Det är inte det att ditt hjärta, fysiska hjärta, ska gå i bitar, utan det har med inställning att göra. Hjälp mig lite nu. Det har med inställningen att göra, och det har med mitt förhållande till Gud att göra. Hur jag ser på mig själv i förhållande till Gud. Du vet att du kan leva med förkrossat hjärta och se mycket hel ut. Du kan vara förkrossad på insidan, och ändå så kan det vara mycket helt i ditt liv. Det går att leva med den kombinationen. Det går också att leva med ett förkrossat liv och ett stenhårt hjärta. Det går att göra så. Men vet att Gud, han bor ju också i ett förkrossat hjärta, ett ödmjukt, men också hos den som är förkrossad och har en ödmjuk ande, för att ge liv åt de ödmjukas ande. Amen. Därför tog jag med mig lite grann. Jag är svår, jag vill illustrera det här lite grann. Är det okej för dig? Jag tog med mig lite grejer. Såna här grejer har du hemma hos dig. Du går inte före mig när jag predikar här, Ove. Jag tog den här från Marie, vet du. Jag sprang in, och det här är fina grejer. Det är ostindiska. Men vi har bara några stycken, så att, och hon kommer inte veta att jag har tagit den. Och orsaken är att jag måste ta den här, därför att jag kan inte ta såna här IKEA-grejer. För då blir det grejer över hela här om jag skulle göra så här. Det uppstod en tystnad i publiken här, men det är okej. Okay. Det första som ger sig på såna här grejer, det är oftast örat. Hur många känner igen såna här koppar? Ja. Innan jag slog sönder örat så var den här säkert ganska stolt. Och tyckte att jag är fin, ja. Han fick vara med i de fina sällskapen. Och så. Men när det här har hänt så blir han undanstoppad. Och det är bara han som har druckit ur den hela hans liv som fortsätter att dricka, för den är så god att dricka ur. Så den får vara kvar där. Och vi har såna här koppar. Det är synd att slänga den och allt det där. Och nu förstår du kanske att jag pratar om dig här idag. Det är dig jag pratar om. Och du som är med mig via kameran. Jag talar om dig nu. Alltså, vad hände? Vad hände med koppen? Någonting hårt mötte koppen. Du ska inte leva mycket länge
Först du upptäcker att det finns saker som är hårt. Det är saker som kommer emot oss och som gör ont. Det ingår i själva livet. Gud är inte hård. Livet är hårt. Det har en förmåga att göra saker med oss som vi inte planlade, som inte vi önskade. Men det skedde i alla fall. Det finns inte en människa här som sitter här idag som inte har fått uppleva hur saker gick sönder. Och sen fortsätter vi våra liv. Nu har den här blivit förkrossad. Det är därför jag vill ha äkta porslin, för att det blir ingen explosion. Jag bad sig, Jesus, hur ska jag kunna förklara det här idag på ett bra sätt? Jag vet inte om det här är så bra, men det är ett sätt i alla fall. Jag talar till dig som känner sig sån här. Det har bara gått sönder. Det är inte så många som ser att du känner dig sån här. Och du tänker, kan det finnas någon fortsättning med det här? Vad ska vi göra med det här? Och du tänker, det var i alla fall bättre. Förr var det bara örat som var borta. Nu är allt gått i stycken här. Allt har ju blivit sönderslaget. Vad gör man med det här? Det finns väldigt många i Sverige som känner sig så här just nu. Vi har faktiskt ett helt land som ser snart ut så här. Sönderslaget. Förkrossat. Bruten i bitar. Och jag vet att jag talar till dig som sitter här och som är där ute. Jag vet det. Hur kan du veta det? Är du profet, Stefan? Nej, jag har också levt. Och jag vet hur det känns att ha det så här. Jag vet när livet går sönder. Jag har varit med om det flera gånger. Jag vet när man känner sig precis som en sån här kopp. Obrukbar. Inte bara en smäll, utan många smällar. Man kunde ju reda sig någorlunda när det var bara en liten skavank. Men så sker mer saker. Och du finns med mig idag. Du tänker, slag på slag. Tar det aldrig slut? Blir det ingen förändring? Vad händer här? Och vår önskan att vara hela är väldigt stark som människa. Och människan kan göra enormt stora ansträngningar för att slippa ha det så här. Så man skaffar eget lim. Man donar och fixar och människan är fantastisk på att få till det. Men jag är här för att peka på en som kan göra någonting med just sånt här. Och jag vill dra det så långt som att säga, många gånger är det så att detta är en förutsättning för att han ska kunna komma med sin närvaro. Och jag har ställt frågan många gånger och jag har landat i alla fall ett svar. Gud, vad är det som gör att du vill bo i sånt här? Det finns ingenting här som jag kan vara stolt över. Och det är då Gud svarar och säger, det är just därför. Därför att här har inte Gud någon konkurrens. Här har vi ingenting att komma med och säga. Men jag hade ju i alla fall, jag ordnar ju lite själv också. Utan här blir det ju bara Gud som får äran. Här blir det bara Gud. För vi tittar på våra liv och säger, käre gode Gud, det här är ju förfärligt. Och så säger Gud, inte för mig. Därför att jag bor i sånt här. Jag flyttar in där. Jag bor där. Är inte det makalöst? Därför att du förstår, vi alla besitter en mycket, mycket dyrbar olja. Och det är oljan för vårt inre. Precis som Maria som då kom. Jag sprider mina. Maria
så kom och hällde ut alabasterflaskan. Och på ett annat ställe står det att hon knäckte den, va? Och hällde ut all sin dyrbara olja, en årslön, va? Över Jesus. Och i det sällskapet där de var så fanns det en som luktade gott. Gissa vem? Det var ju Jesus. Hon hade smort Jesus med den där dyrbara oljan. Så han satt och luktade gott där. Alla andra hade ingen parfym på sig. Utan det var bara Jesus som luktade gott. Och det är det som sker när någonting blir förkrossat i våra liv. Det stiger upp en väldoft från våra liv till Herren. Som smörjer honom. Och som gör att han får en så stor betydelse. Han blir så stor och hans väldoft, den kommer ut över allting. Vi sprider hans kunskapsväldoft över allt, kan du säga amen. Vi är en Kristi rökelse inför dem, inför Gud, bland dem som blir frälsta och bland dem som blir förtappade. Så vi är en väldoft åt alla håll. Vi luktar Jesus för dem som blir bärgade, men vi luktar också Jesus för dem som går förlorade. Vi är en Kristi väldoft. Men om den oljan ska komma fram, då är det någonting som behöver gå sönder i våra liv. Det är någonting som behöver, liksom, vi måste ge upp det och släppa det vidare. Därför att det är ju så sant, och du vet om detta, att Gud kan inte bo där stolthet och högmod finns. Han kan inte bo där. Och det står ju väldigt tydligt, han står i, Jakob tar upp det, han säger i kapitel 4, vers 6. Större är den nåd han ger, därför heter det. Gud står emot de högmodiga, men de ödmjuka, de ger han nåd. Det är inte så kul om man får Guds motstånd. När Gud står emot någon, ja. Det räcker, för han är stor och stark och kraftig. Därför underordna er därför Gud. Stå emot djävulen så ska han fly bort från er. Jag tänker på detta med David. Och därför att David talar ju om det här i sina psalmer. Och jag tänker på David, och vi hade upp det lite grann också på vårt styrelsemöte som vi hade häromdagen. Jag har en sak jag vill berätta innan vi slutar idag. Så jag kom på mig själv nu. David hade ju en föregångare som heter Saul. Och det står om David i Apostlagärningarna 13, vers 22. Att det står om Saul först, att Gud avsatte honom och gjorde David till kung istället. Så gav Gud honom sitt vittnesbörd. Han säger, jag har funnit David, Isais son, en man efter mitt hjärta. Han ska i allt utföra min vilja. Alltså, David, han får höra att han är en man efter Guds hjärta. Jag blir ganska intresserad av att ta reda på någonting om David. När David får höra det, att det här är en person som is of my likings. Det här är en person som jag uppskattar. Han är en man efter mitt eget, som tittar in i Guds hjärta, det kan du finna också i Davids hjärta. Han är efter mitt eget hjärta. Han, då blir man ju intresserad. Vad har du för någonting, David, som är på det sättet? Och jag har forskat i det där och håller på. För jag hittar olika ledtrådar och allt det här. Men jag tror att jag sammantaget allt samman. Så tror jag att David, han förstod någonting om vad det betyder att bli förkrossad. Därför att hans föregångare var egentligen, om man tittar på yttre saker, så gjorde han inte sådana saker som egentligen får världens reaktioner emot sig så mycket. Utan han var ganska, ja, han gjorde saker, men David, han gjorde ju flagranta saker. Han verkligen ställde till det för sig, kan vi säga amen till det. Och inte bara en gång, utan flera gånger. Och det är ju dig och mig hopp att det behövs inte vara perfekt när vi pratar om det här. Det är ju det som det här visar. Det behövs inte vara någon fullkomlig, utan David var allt annat än fullkomlig. Han hade sina flås, va? Han hade sina grejer som han hade, och det följde honom hela livet. Och ändå när Gud summerar upp hans liv och sätter en rubrik för hela hans liv, han är man efter mitt hjärta. Om man ställer David med Saul, vad är det som skiljer de här kungarna åt? Jo, det är att Saul, han
Han var mer upptagen med vad folket tyckte än vad Gud tyckte. Och till och med när han blev då konfronterad av Samuel och Gud sände honom och säger till honom, varför gjorde du inte som Gud sa? Och då så säger Saul så här, jo men vi gjorde i stort sett det, men för folkets skull. Det var viktigt för Saul vad folket tyckte och tänkte. Och till och med efter han bad om förlåtelse och Gud sa, ja men du får förlåtelse. Men du kommer inte kunna vara det här mer. Du kan inte vara kung längre. Och då så står det så här, att det är nästan som att Saul tyckte att det var okej. Så då säger okej, jag tar emot det. Men visa mig den äran så att du följer med mig nu. Så att folket får se. Han var så mån om att folket skulle se saker. Han levde inför folket. Och det verkar som han inte hade någon egen kontakt med Gud heller. Eftersom han aldrig direkt frågade Gud, utan han frågade alltid Samuel. Till och med när Samuel var död så ville han få reda på, Samuel, vad har du att säga här nu? Men David, han hade ju en egen relation med Gud. Och David, vet du, när David blev påkommen, när David verkligen liksom fick ställa sig inför Gud, så var det inte folket han brydde sig om, utan det var sin egen Gud. Jag har ställt till det inför Gud. Det är mellan mig och Gud det här. Vad folket tycker och tänker, då kommer de tänka allt möjligt. Men det viktigaste är inte det, utan det viktigaste är Gud själv. Halleluja. Så han blev förkrossad, inte inför folket, utan inför Gud. Han sa, Gud. Och jag tänker på det, vet du. Det kommer inte stå någon majoritetsbeslut i himlen. En kommitté som väntar oss och synar oss. Allt det. Vi ska möta en enda person när vi kommer in i himlen. Och hans namn är Jesus. Och hans namn är den som är över allting. Halleluja. Det är honom vi ska möta. Det är honom vi ska ha det rätt ställt med. Det är honom som vi ska behaga med våra liv. Inte allt det andra. Utan det är mindre viktigt. Det är klart att vi vill ha ett gott rykte. Det är klart att vi vill sköta oss. Allt är det. Absolut är det så. Men när det ställs på sin spets, som det gjorde här med Saul och David, så förstår vi att David var mycket annorlunda jämfört Saul. Därför att Saul hade inte det där som gjorde att Gud säger, han är en man efter mitt hjärta. När man tittar på David så ser man att när David blir konfronterad så går han sönder i hjärtat. Det blir bara sönderslaget på insidan. Vad har jag gjort inför Gud? Vad har jag ställt till mig inför Gud? Och så bryts han sönder på insidan. Och så utifrån det så får han ju upprättelse. Och så säger han ju själv här i psalm 51. Slaktoffer, det gläder dig inte. Annars skulle jag ge dig sådana. Brännoffren, det tycker du inte om. Och så säger han i vers 19. Offer som Gud vill ha, det är en förkrossad ande. En förkrossad ande. Ett förkrossat och bedrövat hjärta, det föraktar inte du Gud. Det var det som var lite hemligheten med David. Han hade det över sig. Han förstod någonting om Gud. Att här, man kan inte vara katig inför Gud. Man kan inte vara kaxig inför honom. Man kan inte vara på det sättet. Utan det finns en väg här. Och den vägen visar David på. Och han är så stark i det här. Han säger i psalm 34 i vers 19. Herren är nära dem som har ett förkrossat hjärta. Han frälser dem som har en bedrövad ande. Halleluja. Jesaja säger också så här i kapitel 66, vers 2. Han säger, jag skådar ner, Gud som talar. Jag skådar ner till den som är betryckt och har en förkrossad ande. Och till den som fruktar mitt ord. Alltså det finns saker som är viktigt för Gud. Och det finns saker som är viktigt för människor. Och om du måste välja, välj Gud. Välj, vad tycker du Gud om det här? Och du vet att det finns någonting när vi får nåd inför Herren. Att verkligen i djupet av våra hjärtan
Inte vara stolta. Inte vara liksom självhävdande. Inte vara som Saul. För han var en stolt man. Han ville inte böja sig. Han böjde sig i det yttre. Men han böjde sig aldrig i sitt hjärta. Men vet du vad, David, han var också en tuff man. Han var också en stark ledare. Men han hade någonting där på insidan som gjorde att Gud aldrig liksom vände sig bort från honom. Som gjorde att Gud inte liksom skyfflade undan honom. Därför att det är någonting med att när du och jag bara går sönder på insidan, så är det som att himlen bara stannar upp och säger, oh. Vi pratar inte om manipulation här, vi pratar inte om någonting av det där. Men det är någonting som bara går sönder. Vad är det som går sönder? Jo, det som går sönder, det är vår egen självgodhet. Det är vår egen propsa på mig, mitt och mina. Det är liksom de där sakerna, det bara går i bitar alltsammans. Och så får vi presentera oss själva som ett sönderslaget krus på det här sättet. Som bara, Herre, det finns mycket kvar här nu, Gud. Det är inte mycket. Titta här. Och Herren säger, vad bra. Vad bra. Nu kan jag komma. Nu kan jag. Vet du vad? Gud känner sig trygg i sånt här. Han blir så trygg. Han blir så glad. Du säger, ska jag alltid gå omkring och vara sönderslagen då? Nej, men du vet att när det som går sönder i våra hjärtan kommer i Guds hand, då sätter Gud igång med sin reparation. Då sätter Gud ihop dig på sitt sätt. Och då blir det på ett sätt, halleluja, som ärar honom och som ger honom upphöjelse. Du vet, jag tittar mig runt omkring här nu. Jag kan ju inte titta på mig själv, för ögonen går ut åt det hållet. Så, men jag är inte dummare än att jag förstår. Här sitter en massa lagade människor. Och vi har blivit reparerade och lagade och fixade. Men du vet, det som är så fantastiskt med Herren, det är att när Herren sätter samman någonting så ser det väldigt mycket helt ut. Det ser till och med nytt ut. Men du vet, och han vet, att det där har varit så här en gång. Det har varit på det här viset. Och när, så länge vi kommer ihåg det, så länge vi lever med det, ja, så länge kan Gud bara bruka oss och använda oss. Och använda oss mäktigt och starkt, halleluja. Så Gud bor i det höga och heliga, men han flyttar gladeligen in i ett förkrossat hjärta. Som är förkrossad. Halleluja. Prisat vara Herrens namn. Prisat vara Herrens namn. Och då kan du tänka dig, när vi tänker på oss personligen. Tänk dig en hel församling som är på det sättet. Du vet, en sån här kan inte ställa till någon skada. Utan den här har ju tagit smällen själv, om man säger. Ur det där så sprider sig parfymen. Det sprider sig ut överallt. Va? Och det luktar, och du går förbi. Vad kära någon, vad det luktar Jesus här. Har Jesus varit här? Det var väldigt vad det luktar. Var du än går någonstans, gå in på toaletten, vad gott det luktar. Har Jesus varit här? Och det är precis den liksom väldoften som Herren önskar skulle få bara flyta ut. Men vi som människor, jag pratar inte om dig nu, men vi som människor, vi vill ju gärna ha det göttiga själva. Vi vill gärna ha boll. Men du vet, det här gör att det går inte att lagra någonting sånt, utan det bara flyter rätt ut. Kan du säga amen till det? Det bara flyter vidare rakt ut och vi sprider väldoften. Varför då? För vi har ju blivit sönderbrutna i hjärtat, så vi kan inte herbergera sånt själva, utan det får bara flyta vidare. Amen. Och så länge det är på det sättet så kommer det fortsätta flyta. Det kommer ny parfym. Det bara flöda på. Halleluja. Kan du säga amen? Underbart. Det är det som blir resultatet av det här. Ni som är föräldrar och har haft barn, ni vet ju detta. Ja, nu har väl de kvar säkert barna. Men du vet ju barna. När händer någonting i deras liv och de blir sönderbrutna. Över saker de kan ha gjort och allt det där. Först är de lite kaxiga. Först vill de inte. Och så händer någonting där. Vilket välbehag. Vilken kontakt du får med dina barn. Vilken känsla det blir där. Därför att nu är det som stod i vägen, det är borta. Alltså det som stod i vägen, det är borta. Halleluja. Halleluja.
Och han säger ju också detta, ett bedrövat hjärta. Man kan tänka sig för vilket, vad deppigt det blir här. Det är inte deppigt. Förkrossat hjärta och ett bedrövat hjärta. Ett bedrövat hjärta, det är en sorg efter Guds vilja som Paulus talar om. Alltså han går ju till rätta med korintierna. Och vet att de blir så ställda så att de sätter igång och verkligen bättrar sig. Och gör upp och de hånar och grejer där. Så Paulus får säga, det räcker nu. Ni har verkligen visat att ni blev bedrövade. Ni fick en sorg efter Guds hjärta. Och det satte igång väldiga aktiviteter som gjorde att välbehaget kunde komma. Att det finns en bedrövelse efter denna världen, säger han också. Och den bedrövelsen efter denna världen, den leder till död. Man går omkring är bara surmulen och bedrövad och tycker man har allt det där. För då är man fortfarande kvar i sitt eget fokus. Men när jag blir bedrövad för Guds vilja, ja, men då är jag bedrövad för att jag har gjort någonting mot Gud. Va? Det är någonting där som jag har ställt till dig inför honom. Och då så säger ett bedrövat, Gud, hjälp mig. Och så sker det någonting. Och det är dit som Herren vill föra sitt folk. Han vill föra oss dit. Och därför vill jag använda det här och säga, jag tror att det här är en väg till väckelse. Jag tror att det är någonting som sker när vi människor hamnar där i våra liv. Prisat vara Herrens namn. Och allt folket sa, amen. Ska ni komma låtsångarna så ska vi gå vid. Jag är färdig nu. Jag har inga mer koppar att slå sönder. Men jag ville bara på något sätt illustrera det här. Och jag tror att du kände igen dig i det här på något vis. Jag tror det. Och då kan det vara så att du sitter precis och tänker på ditt liv. Och sitta på den här skräphögen här. Och du ser, du ser mig via kameran. Du ser det där och du tänker på dig själv. Du tänker på ditt liv. Det är bara, det har gått i 1000 bitar. Och du tänker, kan det finnas en väg och någon lösning i det här? Och då vill jag uppmuntra min vän. Det är, gör som David. I alla kriser i hans liv så vänder han sig till Gud. Han hade ju en megakris där han skulle verkligen få möta problem. Och Gud utmanar, jag kan lämna ut det till folket. Ser du skillnaden på David och Saul här? Kan lämna ut det till folket och David säger nej. Lämna ut mig till dig själv istället. För jag vet att du är en barmhärtig Gud. Du förstår, Gud är barmhärtig. Folk är oftast inte så vidare barmhärtiga. Tyvärr måste jag säga det. Speciellt inte en folkhop. Va? Utan de kan piska upp en stämning och de kan verkligen vara förfärliga. Va? Men Gud, han är en barmhärtig Gud, förstår du. Han är en barmhärtig. Och gör då som David. Vänd dig till Gud. Va? Vänd dig till Gud. I dina utmaningar, i det som har hänt. Det kan ju vara så att det som har slagit sönder ditt liv kan ju vara så yttre saker som slår sönder. Kommer ut och du bara går genom livet och är glad och lite naiv kanske. Och tänker att, och så kommer en sån smäll va? Och bara slår sönder allt sammans. Men det betyder inte slutet på dig min vän. Utan det betyder i den här kontexten att när Gud får tag på det där och får flytta in. Att Gud kan flytta in i det du skäms över. I det du tycker är, det här är min stora skam. Och så flyttar Gud in där med sin närvaro. Och vad blir resultatet? Parfym. Det blir parfym som kommer ut där istället. Halleluja. Är inte det makalöst? När du får tag på människors livsberättelser och tänker, käre gode Gud. Och så när du möter dem och så är du med dem så luktar de bara så gott. Va? Deras inre bara har en väldoft i sig. Och när du då dessutom då vet vad de har gått igenom. Du vet vad de har varit med om. Så blir ju tacksamheten än större. Va? Därför att du ser, det måste ju vara en Gud som har hjälpt dig med det här. För du skulle vara så bitter. Du skulle vara så hård mot alla andra. Du skulle bara ge igen och hämnas. Men det gör inte du, utan det kommer en parfym ut ur dig istället. Halleluja. Kan du säga amen? Himmelske far, vi tackar dig för att vi får nåd att komma inför dig, Herre. Herre, tack Herre för att vi vill också vara som David, Herre. Vi vill också kunna få det över våra liv, att vi var män och kvinnor efter ditt hjärta, Herre. Vi tackar dig Gud för det. Vi prisar och lovar dig för det. Välsignelse Fader, välsignelse Fader. Halleluja. Tack för att du vill mätta oss med ditt goda.
Du vill ge oss av din nåd, Herre. Tack, Herre, för att du hjälper oss i varje livssituation. I Jesu namn, i Jesu namn. Ska vi bara stå upp tillsammans om du orkar det? Bara en liten stund. Bara stå upp och så. Du som är törstig. Du som är svag. Kom till hans källa. Dricka vattnet som ger dig liv. Låt all oro och ångest sköljas bort i en strömmar av kärlek som djup ropar ut till djup. Ber jag dig kom min Herre. Ande kom. Helig ande kom. Helig ande. Helig ande kom. Du som är törstig. Du som är törstig. Du som är svag. Kom till hans källa. Dricka vattnet som ger dig liv. Låt all oro och ångest sköljas bort i en strömmar av kärlek som djup ropar ut till djup. Ber jag dig kom min Herre kom. Kom min Herre kom. Helig ande kom. Helig ande. Lyssna på det här. Det gäller dig som är här i kyrkan, men också dig som är via nätet nu. Det är Jesaja som säger så här. Det är Herren som säger det. Han säger så här. Du arma som har blivit så hemsökt av stormar utan att få någon tröst. Med blygland ska jag nu mura dina stenar och ge dig grundvalar och safir. Jag ska göra dina tinnar och rubiner, dina portar och karbunklar och hela din ringmur av ädla stenar. Dina barn ska alla bli Herrens lärjungar och deras frid ska vara stor. Och i rättfärdighet ska du bli befäst och förtryck ska vara fjärran från dig. Du har ingenting att frukta. Förskräcket ska vara borta från dig, den ska inte komma dig nära. Om man sammangaddar sig mot dig kommer det inga lunda från mig. Det som sammangaddar ska falla för dig. Halleluja. Inget vapen som smits mot dig ska ha någon framgång. Varje tunga som upphäver sig mot dig ska du döma i domen skyldig. Detta är Herrens tjänares arvedel och deras rättfärdighet kommer från mig, säger Herren. Och jag vill uppmuntra dig, du arma, du som upplever det så där, och du är precis i det. Det här är du. Jag har beskrivit dig. Så här har du det nu. Men du vet, det finns en fortsättning. Och den fortsättningen är att Gud gör någonting. Han tar det här som är sönderbrutet och så gör han någonting. Vad sa Jesus? Han har sänt mig för att hela dem som är sönderbrutna. Så det var det första han sa. Predika glädjens budskap. Men sen kommer detta.
att för hela dem som är sönderbrutna. Amen. Och om du känner dig sån, då är det här din söndag. Det här är så, nu ska du ansluta dig till detta. Säg ja till det. Därför att Herren är på gång. Herren är på gång. Herren är på gång. Halleluja. Och jag tänker så här också. Stefan, vad skulle kunna hindra att han skulle vara på gång? Ja, det är ju för att vi är så fina i oss själva. Att vi reder oss bra själva. Men det här är inte fint i sig själv. Verkligen inte. Och då så säger Herren, bra, nu tar jag över här. Nu tar jag över här. Halleluja. Kan du säga efter mig, Herre, ta över. Amen. Och när han tar över, vet du, då blir det bra. Kan du säga ja till det? Ja, amen. Underbart. Jesus, nu ber vi för var och en som känner igen sig i det här idag. Herre, det var ett ord till någon, några, kanske många. Vi tackar dig, Herre, för att du har uppmuntran och tröst till var och en, Herre. Och Herre, tack för att du ska få bara komma igenom i människors liv, Herre. Jag tackar dig, Gud, för det. Jag prisar dig, Herre, och lovar dig, Jesus. Tack, Herre, för att du bor i det som är förkrossat, Herre. Du bor med din närvaro. Du flyttar in, Herre, i det som vi kanske känner. Det här borde man lämna för länge sedan. Nej, det flyttar du in med din kraft, Herre. Och det som ingenting var, Herre. Det som ingenting var, det gjorde du till någonting, Herre. Åh, det som var bortkastat från människor, det kom du till. Och så säger du, nej, men det här tar jag in. Halleluja. Det här bygger jag mitt fäste. Här bygger jag min verklighet. Halleluja. Tack, Jesus, att vi får tillhöra dig på det sättet. Där det hoppet är ute i de allra flestas fall, där är det inte ute för dig, Herre. Därför att du säger, av ingenting kan jag göra någonting. Jag börjar prisa dig för det, Jesus. I Jesu namn. Amen. Halleluja. Underbart. Fick du ut någonting av det här idag? Jag fick ut någonting själv också faktiskt. Jag känner att det träffar någonting där. Och det som träffar dig, Guds egen kärlek och Guds egen närvaro. Halleluja. Jag tror att varenda en av oss här skulle kunna säga så här. Stefan, så här har jag varit i mitt liv. Inte hela tiden. Men du har känt dig så här någon gång. Du har gått igenom grejer och du känt dig precis så här i ditt liv. Vad gjorde Gud då? Jo, han tog dig igenom detta. Kanske det där blev vändpunkten till någonting helt under. Siri börjar prata här också. Halleluja. Hörde du vad hon sa? Jag har också gått igenom. Och det gjorde jag så här i mitt liv. Säger Siri. Så till och med du, Siri, har fått vara med om saker. Halleluja. Och så kände du att i den där sörjan där, i det där, så blev det en vändpunkt. Så blev det en vändpunkt. Halleluja. Alltså, så blev det en vändpunkt. Och det är det som jag tror kommer ut av det här. Det blir en vändpunkt. Alltså, det blir en vändpunkt. Och det blir en vändpunkt för dig. Det blir en vändpunkt för dig. Det blir en vändpunkt för oss. Det blir en vändpunkt. Prisat vare Gud. Amen. Underbart. Tack för att du kom idag. Gud välsigne er. Det finns alltid tid för förbön, så du är välkommen och om du vill dröja kvar och komma fram här. Vi ber för dig. Inga problem. Och du som är med oss via nätet, du är alltid välkommen att koppla på här varenda söndag. Men du är också välkommen hit rent fysiskt. Sen vill jag uppmuntra dig också att komma ikväll. De var ju på bönen i torsdags, Tanja och Janet och de här. Och det var väldigt gripande faktiskt, så härligt. En från Amerika och så nöd för Sverige. Så kom gärna ikväll och ta del av det som kommer att vara då. Och sen vill jag, innan vi skiljs åt idag, så vill jag bara berätta en sak som jag faktiskt skulle gjort innan i mötet, men vi tar det nu. Vi träffades i styrelsen i torsdags, och då fattade vi ett beslut om att detta året i juli så kommer vi inte ha någon Jesusfestival. Och det är på grund av att vi känner att vi vill kraftsamla. Och vi vill liksom också spara församlingen, för att det är väldigt mycket jobb. Och vi är för få som bär. Så vi vill liksom
spara församlingen där. Och också att de talare som vi önskade få, de kunde inte just nu i sommar. Men de har lovat, de vill gärna komma, men ett annat år eller nästa år. Så därför så tog vi det beslutet att nej, men vi har ingen Jesusfestival i sommar. Utan vi kommer tillbaka med full kraft nästa år. Och då har vi en slogan, och det är nästa år i Älmhult. Säg efter mig, nästa år i Älmhult. Så vi är redan igång med den här tanken, va? Och det kommer bli våldsamt. Och det kommer bli super, super bra. Det är härligt. Amen. Så var inte ledsen för att vi inte har, utan det är egentligen inte att vi stänger ner det där, utan vi det är strategiskt. Vi laddar om, och vi laddar upp, och vi laddar fram, och amen. Så att vi kan buffra upp både människor och också de resurser vi behöver för att göra detta. Så då får du det från kossans mun direkt här. Och sen så till församlingen ska skriva något brev till er också. För att det är ju också så att vi har haft detta i väldigt många år. Så vi har inte gjort det här förut. Och vi kände en glädje i att faktiskt göra detta. Att också våga lita på Herren, att han är med i de här stegen också. Så då har du hört detta. Så Gud välsigne. Men nu är det fika där ute. Stor välsignelse, och tack för att du kom idag. Amen.